Inga konstigheter här någonstans. Ja, jag drar upp den här. Kanske är det som passerar. Stäng den. Så, nu jobbar vi. Nu jobbar vi Nalan. Låt han inte trycka bort det. Han vill bara upp här nu. Nu jobbar vi på ditt Nalan. Tryck ut benet och passera. Nej, jag så vrider nu. Yes, fortsätt. Fortsätt. Jobba in på den. Få upp den. Och nu vrider hon. Yes! Upp den! Kom igen! Kanske benet! Kanske benet, Nalan. Kanske benet. Gå på den. Jag kan upp. Jag kommer inte ut ur den här. Jobba! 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 Positiva tankar i huvudet. Vänd upp på magen. Upp på magen. Thank you.